Idag är det dags för att bästa morgon. Får se om man går igenom det. Och det hoppas jag väl att han gör. Jag kan berätta vad jag har gjort. Jag har fixat, eller jag har kollat så att den har olja. Och där har han. Den har knappt dragen av det. Så jag kollar alla blinkers och backljus funkar inte, så det behövs inte. Jag har fyllt på vätskor och sånt. Nu så ska man åka. Värsta av till besiktningen. Nu är jag bara ute och tankar lite. Och så snart är vi på rull till Bäs. Och vad fint det här kommer bli. Hoppas för att han går igenom nu. Håll tummarna nu. Nu har vi vår bästa bil. När vi fick 4 tvåor var det. Och det var väl inte så stora fel, men alltså det var på sig 2 stycken på reservhjulsbaljorna. Och sen kardon. Där kardonen sitter. Ja, har det skivan eller vad fan. Stödlagret. I mitten på kardan. Så var det den, vad heter det? Den är lite dålig. Och sen länkarmarna. Ena är länkarmen på bakaxeln. Den är också lite halvtrött, så vi ska byta, så jag ska byta den. Sen är det väl inte så mycket, men jag är rätt så nöjd ändå. Jag trodde att det skulle vara mycket mer fel på honom. Typ som att CO-värdena. Bromsar. Ja just det, sen påpekade besiktningsmannen att det var ena på förarsidan, så bromsslangarna började gå på båda, nej, det var på båda sidorna till. Det var ju ingenting att påpeka. Nej. Men det var som en bra att veta grej. Men nu ska vi backa in.
kanske köra lite längre fram. Det är de här. Men sen är bromsverkan på fram och bak. Ni ser ju vilken skinn. Ser vilken. Ja. Lite skinn. Ja, lite skinn de får. Men bak var det ju. CH. Ja, CH. Men CH. 0,3. Egentligen skulle det vara 4,5. Nej, det får vara högst 4. Ja, högst. Det glömde jag bort. Så. Den har varman. Ja, känns. Ja, här med 240 skulle man fan aldrig komma upp från här isgatan eller. Eller vad säger du? Jag sa precis att. Nu blir det att dra hem. Stackars de som bor här. Slipper det bara skrammar ljud. Jag har nog klagat inte på växelspak som jag sa tidigare förut.
Och vi gymnar lasarett. Lite teknik nu sen här då. Hon backar in här. Ja. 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 Ja.